Hej och hjärtligt välkomna till min dag av 24 dagar och Kristus. Och hjärtligt välkomna till dagens video som kommer vara lite presenttips. Det är ju mamma, pappa, brorsan, systern, styrsonen, styrmamma, mormor. Vem vet vem mer som finns i er släkt som ni vill fira. Och nu måste jag andas. Nej, men grejen är att julklappar är väldigt svårt och man vill ha någonting fint, någonting unikt. Och då tänkte jag dela med mig lite julklappstips, hur jag brukar tänka och kanske ge några konkreta tips och tänk. Men alltså det är också grejen är att allt är personligt. Bara för att jag tänker ge det här till min pappa betyder inte att er pappa kommer uppskatta det. För att min mamma skulle uppskatta det betyder att er mamma kommer uppskatta det. För att er son hade uppskattat det hade inte jag uppskattat det. Allt är individuellt och beror på vad man gillar och tycker och tänker. Men det viktigaste fallet man ger julklappar är att tänka så här: vem är det jag ska ge till? Vilken ålder? Vad har jag för intressen? Och vem är det som slags person? För liksom, om man tänker mig och min bror, han hade blivit jätteglad över proteinpulver. Jag hade bara, vad fan är proteinpulver? Vad fan är detta? Det vet jag inte vad det är. Varför? Ja, det här går inte, det här är inte nice. Och han hade bara, foundation. Kan man äta detta för att få gains eller? Vi är två olika individer och därför måste man verkligen tänka efter. Vad kommer den här personen vilja ha? Och vad kommer den här personen att uppskatta? Och några typiska mammagrejer som jag brukar alltid tänka på är att mamma är oftast lite äldre. Hon kanske fryser som fin och nice värmefilt som både mamma och pappa kan dela på. Det fick på förra året och det är någonting de verkligen gillar och uppskattar. Det var bara värme. Och liksom, vem vill frysa? Nej, mamma älskar värmeljus, ljus som luktar, fina ljus, ljus. Går alltid hem hos mamma och mormor. Det är någonting som är. Och typ mina pappa brukar, har jag tänkt i år till exempel att jag har köpt ölglas för att jag vet att han har stort ölintresse. Men annars har jag köpt underkläder, strumpor, lite mer dyrare och lyxigare och mer kvalitetssäkra märken. För jag känner att de behöver det, förtjänar det, de behöver någonting av mer kvalitet. Så underkläder går alltid hem beroende på vad du köper. Du kan inte köpa mormors trosor, det är din vän som typ är värsta sexbomben. Och hon bara, vad det här ska jag sova i dem? Du bara, nej du ska ha lite... i dem. Hon bara, no honey. Sen är det även väldigt viktigt att tänka på prisklassen eftersom att vissa kommer tänka så här: är din mamma verkligen en person som kommer att använda Gant? Är din pappa någon som vet vad Burberry är? Du kanske inte ska köpa en Burberry halsduk så den bara, men vad gör den går sen? Den kostar säkert 100 kronor på H&M. Liksom de sakerna är även jag gjort. Så man får tänka lite vilken prisklass, men ibland så tycker man lite värd lite mera. Men man måste hålla sig inom viss prisklass för man tänker så här: så här är mina föräldrar. De tycker att de vill inte att man ska bli för mycket pengar på dem. Så att det måste man tänka på. Och ibland får man dra en liten vit lögn. Hur mycket saker kostar för att de ska inte bara, va? Spänner du det där på oss? Nej. Och jag bara, jo, de var nej. Och jag bara, jo, förlåt. De bara, det är okej. Det var ju fint. Men inte nästa gång. Och något annat som också går hem till dina föräldrar, det är köksredskap. Liksom, de kanske behöver en ny köttkniv, ny brödkniv, de kanske behöver någonting annat. Det viktigaste är bara att lyssna när de pratar, för ibland kan de ju säga småsaker. Det vet jag, mamma någon gång bara, åh, mina knivar, de är så strega och slöa, så något. Då köpte jag det till julklapp, nej, till födelsedagspresent till henne, för hon bara, oj. Och jag bara, ja men ja, du sa någon gång för typ några veckor sedan att du behövde nya knivar, så när jag fixat nya knivar till dig. Det är viktigt att lyssna. Och likaså är det någon kille du ska ge till, du kan annars någon nice parfym gillas, eller något typ tv spel beroende på om ni gillar, kanske gillar datorspel. Det man får tänka på att det är parfym eller kanske två, man kanske gillar Dio. Du kan även ge intrycket att bara, jag tycker att du lyktar som en mört. En möglig, äcklig mört. Ta lite parfym. Så det får man noga med att, alltså, man måste veta att den personen som ger inte tar illa upp. Jag har aldrig tagit illa upp att få lite parfym och bara, åh, parfym, gott. Men det finns ju säkert folk som skulle bara, bitch, no, excuse you. Smink kommer alltid gå hem. Och vet du inte vad du ska köpa så kan du alltid gå till en Kicks-butik eller Sephora, någon annan butik och fråga, hej, jag vill ha smink, vad tror du till den här personen, den tror jag använder det här, vad kan bli nice? Och likaså ifall det är någon äldre förälder eller mormor eller någon faster, så någon fin inredningsdetalj. Ni har varit hemma hos dem flera gånger, ni vet hur det ser ut och då kanske du ser, wow! Den här skulle passa i deras vardagsrum. Wow! Den här skulle vara fin i deras kök. Wow! Den här verkligen... skulle jag pricka över i. Då kan du köpa den. För de kanske inte själva sett den. Så det viktigaste och noggaste är att du alltid tänka till. Och veta. Vad gillar den här personen? Lyssna på den. Alltså de kan se små random saker ibland. Som mamma med hennes knivar. Mamma och jag bara lurade mamma förra året. Bara, kan du lukta pepparparfymtest? Jag tycker det luktar gott. Vad tycker du? Hon bara, men det luktar jättegott.
jag köpte den parfymen till henne då. För hon bara, den luktar jättegott. Och då visste jag, men då gillar hon den. Finns ju alltid de här fuskgrejerna som går att använda. Julklapp till pojkvän. Julklapp till mamma, 40 år. Julklapp till inredningsintresserad mamma. Det finns oändligt med möjligheter. Det är bara att googla och se sig fram. Det löser ni. Jag tror på er. Det finns hopp om även er. Har känt att det absolut är tomt i hela huvudet. Fråga om hjälp. Ni kanske kan vara... Men fråga din bror, fråga din syster. Ah, men vad ska du ge till mamma? Vad ska du ge till pappa? Vad du tänker till mormor? För då kanske du får lite tips. Ah, men den har tänkt så. Ah, men okej, då kanske du får lite så här spinnande in i ditt huvud. Det bara... Annars får ni ha en fin och bra dag. Så hörs och syns vi.